Goddag pojkar och flickor. Idag är det torsdag. Och sitter här och rör mitt kaffe. Idag tänkte jag då försöka mig på en liten recension på Drew Estates senaste släpp. Är det väl egentligen inte, men det är ju en av de nyare cigarrerna de har släppt. Nica Rustica El Brujito, tror han heter. Ja, vad säger man om den här då? Jag tycker den första anblicken så känns den lite så oljig i täckbladet, måste jag säga. Doftar riktigt gott. Mörk choklad känner jag här under näsan. Det är min hund som går och gnäller lite. Jag har inte ens tänt den redan hos dig. Smakar lite choklad där med faktiskt. Den här finns ju bara i Toro storlek. 6x52 är det nog. Alltså 6 inches och 52 är ring gauge på den. Det är många som har sagt att den ska vara, alltså om man har rökt vad heter de? Muvat och UC och Underground och gillar dem, så ska de här ligga ungefär i samma, vad säger man, spektrum. Absolut inget fel på den. Det påminner mycket om UC tycker jag. Det är ju, vi ska se här, det är alltså wrapper är Connecticut Broadleaf Medium. Binder är Mexican San Andres Negro. Och filler är Nicaragua. Den här då. Jag håller på att röra mitt kaffe här. Det är det som plinkar och klonkar. Nu är det här första cigarren för mig idag. Så det kanske är lite... Jag vet inte om det är rätt cigarr att börja dagen med. Det kanske det inte är. Men det skiter jag i. Jag tänkte även ta tillfället i akt att använda min julklapp som jag fick av min kära mor. Som då är inhandlad i London. På Harrods cigarravdelning. Där Winston Churchill handlade sina cigarrer. Och det är alltså en cigarrbok, eller man ska säga en anteckningsbok i läderfodral. Väldigt exklusiv. Med lite sånt här ordspråk från Winston Churchill emellanåt. Nej, det var bara i början, ser jag. I think a great deal. I sleep a little and I smoke cigar after cigar.
That is why I am in 200% form. Ja. Ja. Sen är det då... Man bara fyller i här. Construction, first, third, second, third, final third. Datum, score. Man kan klistra upp bandet. Brand och name. Och sen längst bak här då så kan man ju, har man inte möjlighet att klistra upp sina band så kan man ju lägga dem här i fickan när man är ute och reser. Har man en sån här litet bokmärke. Ja, vad var jag sist? Jag var där kanske. Så. Vet man vart man är. Och så en liten sån där. Det är en mycket trevlig julklapp tycker jag. Den kom i en exklusiv lite rolig påse som jag inte vill göra mig av med heller. Väldigt fin och som med ett lackat sigill så. Alltså boken är förpackad så när man köper den. Fick jag även ett litet kort här som är alltså Winston Churchills privata sekreterare. Och det är då skrivet 8 oktober 1963. Och det är då till den här cigarrbutiken. J.J. Fox. Kanske. Inte vet jag vad cigarrbutiken heter. Så här, jag ska läsa upp det i alla fall. Dear Sirs, confirming our telephone conversation, Sir Winston Churchill would be much obliged if you would send a box of 25 cigars of good quality, but not quite as good as the Romeo and Juliet, and of medium size to his grandson for his birthday on October the 10th. I enclose a note to go with the parcel. Your faithful bla bla bla. Jag tycker det är kul det där att han vill köpa 25 cigarrer av bra kvalitet, men inte så bra som Romeo och Julietta. Ja, lite kul. Ja, så här ser det då ut om ni vill se det. Alltså den påminner om Uzi men inte riktigt lika stark faktiskt. Måste jag säga. Sidekick, han försvann ut i köket. Jag vet inte om han inte... Jag tycker att det blir lite rökigt. Jag kanske ska öppna balkongdörren lite mer. Så, nu kanske det blåser ut lite bättre. Slippa bli dödad av frugan. Oj. Ja, som sagt, första cigarren på dagen är det nog inte läge att ta, känner jag. Det ska tilläggas också att jag har fått den här av Evil Pain, Marco. Han som representerar Etuna-chaptret av SCM. Och jag är mycket tacksam för detta. Om ni undrar vad jag lyssnar på i bakgrunden så är det Fatboy. Svenskt band. Jag vet inte ens om det hörs något. Det enda man hör är en jävla grävmaskin som står och knackar berg. Och de smakerna jag känner eller får fram nu i början är svartpeppar och mörk choklad. Sam.
ute i köket och lagt. Jag vet inte vad det är med honom. Jo, det vet jag. Han är valpig av sig. Han vill inte sova på nätterna. Han är som ett jävla spädbarn. De ska hålla på. Jag måste gå ut och bajsa. Jag måste ut och kissa. Jag måste latcha runt. Och nu är han jättetrött istället. När han borde vara vaken. Den påminner ju om UC, men som jag sa tidigare att UC är bättre drag i än den här. Något mildare i smaken, tycker jag. Lite nötig smak. Nötig choklad. Helt klart inget fel på den. Jag skulle vilja veta hur mycket bekämpningsmedel man får i sig när man röker cigarett. Alltså, eller om det är några bekämpningsmedel. Om de besprutar tobaksplantorna med någonting. Eller hur det ligger till med den biten. Jag har ju hört en del som jag pratar med påstår ju sig att i Kuba så är det mindre kemikalier på cigarretterna. Medan typ Drew Estate har ganska mycket. Och den simpla anledningen att i Kuba så är det inte lika... Jag vet inte om det är att det är pengar som styr, men det är det väl. Jag tycker det är en intressant fråga. Har ni några inlägg om det så skriv gärna det i kommentarsfältet eller starta en diskussion någonstans. För jag vet inte, det är ju ingenting som cigarettillverkarna heller går ut med att... Det finns väl något märke som är typ helt ekologiskt eller vad man säger. Men det är också, det är därför man undrar, då måste det alltså vara att de andra märkena inte är ekologiska utan vad heter det? Besprutade. Om ni undrar vad det är för silhuetter på väggen bakom så är det för att jag har tänt taklampan. Och även vi har en sån här Ikea maskrosboltslampa som halva Sverige har. Men. Vad vet jag, mitt gamla luder. Det är inte mycket. Det känns som att det är väldigt blåsigt idag. Ute. Det kan ju säga det att jag håller på och planerar lite mera härfar. SCM-härfar. I och med att medlemmarna är utspridda över så gott som hela Sverige så försöker jag ju tillgodose alla mina medlemmar, givetvis. Nu blir det ju midvinterblåset som är näst. Sen på vårkanten där så tänkte vi försöka ha någonting neråt hos Martin på Kind Cigars eventuellt. Eller ja, det är preliminärt bokat i alla fall. Och sen håller vi på med en större härf, eller planerar en härf på Gotland. En weekend härf. Besök på Tektor och alltså cigarettillverkaren på Gotland. Besök på distilleriet, ni vet vad jag menar. Och även då på Gotlands bryggerier.
Boende är väl så gott som ordnat, det, om man vill. Det är alltså ett bed and breakfast man kommer bo på, så vi kommer kunna bo samlat. Det finns möjlighet att man kan grilla och hålla på och latcha på kvällarna. Givetvis kan man ta med sig respektive om man vill det. Det kommer jag göra. Ja, men så det är väl... Men det blir ju mer i slutet av sommaren kanske. Eller slutet i sensommaren. Nej, andra hälften av sommaren. Det var helvete vad det blev kallt. Det är ingen wow-faktor för mig än så länge. Jag vet inte som när jag rökte en UC eller sån. UC var ju liksom... Den köpte jag ju låda direkt i princip när jag hade den. Vissa cigarrer känner man ju direkt att den här måste jag ha en låda av. Men det här har svårt att säga om det verkligen är värt ett lådköp. Eller vad säger du, Marco? Det är absolut inget fel på den, det är det inte. Men jag tar och återkommer om en liten stund. När jag kommer till en bit till får vi se vad som händer. Ja, så var jag tillbaka igen. Kommit en liten bit till på den. Den har blivit lite mildare i smaken, tycker jag. Medium rök på den, ska jag säga. Det är inte någon jättebolmare. Jag skulle vilja testa den kanske någon gång alltså senare på dagen. Så jag och hällde kaffe över brallan. Tyvärr så är den här lite... Den sprack upp här nu i slutet. Som ni ser där. Kan ju vara att han är lite för fuktig inuti där så han spricker upp. Så vi kan få av bandet. Utan att... Ni glömmer väl inte bort att det är amerikansk fotboll i helgen. Titta nu. Sparar man den lilla görden där i. Mycket trevligt. Så klistrar man in den där sen i sin lilla bok. Jag ska se här. Ni som är intresserade av fotboll, amerikansk fotboll. Jag vet att det finns i alla fall en eller två. Så tänkte jag att jag kan ju ta reda på det lite kvickt. Ja, på söndag är det 20:30 börjar det på kanal 10. Då är det Denver Broncos möter New England Patriots först. Sen 12:30 på natten så börjar Seattle Seahawks mot San Francisco 49ers. Det är ju spännande, måste man ju nästan se. Det är de två som vinner de här matcherna går ju vidare till Super Bowl. Som då är den 2 februari. Och det är då man skulle haft den här manslyan med en storbilds-tv, en ölkyl, cigarrskåp, askkoppar, sköna fåtöljer och inga kvinnor. Bara ett gäng grabbar som sitter och trevligt.
Det hade varit något. Men ja, det blir som vanligt. Man sitter här ensam i sin soffa med sin hund och tittar på tvn. Men, man kan ju alltid drömma. Det som man inte slutar med. Jag vet precis vad min dotter kommer att säga sen när jag hämtar henne. Direkt när hon hoppar in i bilen. Har du rökt cigarr? Det luktar så gott. Somrarna så vill hon gärna att jag ska, i samband med att hon går och lägger sig, så vill hon att jag ska sätta mig på balkongen och röka en cigarr. För hon tycker det är så skönt och doftar så gott och att hon somnar så bra till den doften. Och det är ju kul faktiskt. Kanske inte nyttigt, men kul. Nu blir inte det direkt någon allvarlig passiv rökning, men det kommer väl en lätt doft bort till hennes rum där man ser från utsidan kanske eller något sånt. Men hon uppskattar det. Om ändå min fru kunde göra det. Jag har ju faktiskt en sån luftrenare eller en sån avjoniserare eller vad fan det kallas. Som jag brukar köra igång när jag har rökt och faktiskt så om jag sitter så här balkongdörren lite halvöppen och ja, sitter i närheten av balkongen och röker så blir det inte fullt lika kallt som att sitta ute. Men i alla fall doften, låter man det stå väder ett tag sen efteråt så, och kör den där hela dagen sen så imorgon så luktar det ingenting. Och det är ju bra. Jag tror det är en cigarr som mår bra av att pussa långsamt på. Jag märker det när man sitter här och pratar med kameran eller med sig själv så tittar man gärna på där man ser sig själv, inte i linsen. Vilket kan vara störande när man tittar på det här. I frågan, ska man ta med sig videokameran upp till härfen? Det är inte säkert alla är sugna på att vara med. En del, jag vet inte, men en del vill ju inte vara med på bild och andra bryr sig inte. Själv är jag en sån som aldrig kan vara allvarlig när det ska tas bilder eller filmas eller så. Klassens clown, helt enkelt. Så ja, vi får se. Om det är någon som känner att de inte vill vara med på film så kan ni höra av er. Annars kanske ni ta med kameran upp. Men jag måste helt enkelt ta mera bilder än man gjorde på Lussepuffen. Men det blev lite för lite bilder tycker jag. I alla fall, det är mycket mobilbilder och det blir inte så toppen kvalitet kanske. Nötig och mot slutet nu så blir det lite lädersmak. Läderlappen på den. Vad tycker ni om kepsen förresten? Är det bra eller anus? Jag har en ny på gång. Det här är ju tryck på. Jag har en annan på gång som är med, vad heter det, broderat på istället. Som jag tror blir snyggare. Jag ska visa er sen när den kommer. Men är ni intresserade så kan ni ju höra av er. Ska vi se vad vi kan hitta på. Ja, om vi ska ta och komma till en slutplädering om den här då. Alltså i nuläget så står jag och väger mellan, skulle jag köpa en låda eller skulle jag inte? En låda, det är ju en sån bandel man köper. Så att jag kanske får köpa mig ett 5-pack av de här i alla fall. Och sen låter dem ligga till sig lite och sen testa dem senare på dagen. För jag tror att ta den här som första cigarr på morgonen, det var inte det
morgon för alla kanske, men för mig är det. Så tror jag att den kan vara bättre faktiskt. Evil Pain, Marco, du som har kanske puffat dem mer, kanske kan komma med ett inlägg där om du tycker att de gör sig bättre senare på dagen än som första cigarr på morgon. Jag skulle kanske rekommendera en mildare cigarr på morgonen än den här. Men får ni tillfälle så skulle jag säga att köp ett 5-pack till att börja med. Och se vad ni tycker då om den. Jag rekommenderar er att köpa den, det gör jag. För det är helt klart en bra cigarr. Det är bara frågan om när man ska puffa den. Så inget lådköp för mig, men däremot ett 5-pack eller en sampler eller vad man nu hittar en som. Absolut klart värt att köpa och testa. Jag hoppas ni är nöjda med den recensionen. Som vanligt så är det allting ur min synpunkt och synvinkel och mina. Alla smakar ju olika som ni vet. Men det här är vad jag tycker i alla fall. Och ja, nu har det blivit 2 videos här på 2 dagar. Jag vet inte varför ljudet föll bort på den andra som jag la upp igår. Men teknikstrul eller något. Men ja, då vet ni vad ni ska testa. Det var alltså Nika Rustica eller Brujito. Finns på diverse cigarrhandlare. Ni som är medlemmar vet vart ni kan få tag i den. Ha det gött, peace out!